Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Grästalens däckservice. Och Partner 54. Superderbyt mellan Karlstad BK och Karlstad United i Division 1 Norra lockade 1649 personer till Tingvalla IP den här kalla söndagen i oktober. Och innan matchen så bjöds publiken bland annat på en cheerleading-uppvisning av gruppen Purple Angels från Karlstad gymnastikförening. Redan i 9:e minuten så tog bortalaget Karlstad United ledningen i matchen. Målet bedömdes som ett självmål. Sedan ökar United på ledningen till 2-0 efter det här skottet från nummer 18, Erik Nilsson, i den 16:e minuten. En riktig mardrömstart för hemmalaget Karlstad BK. Och i den 23:e minuten så byter Karlstad BK in lagets skyttekung nummer 9, Liridon Selmani, och utgår nummer 11, Johan Andersson. KBK kommer mer och mer in i matchen under den senare delen av första halvleken. Och här får nummer 2, Stefan Jadnert, ett jätteläge. Erik Jernberg får till en kanonpassning fram till Timothy McNeil. KBKs John Stenberg drar ner McNeil och får rött kort av domaren i den 44:e minuten. Ja, det är ganska bra fotboll tycker jag. United startar väl bättre. KBK kom i slutet på halvleken, men så får de igen utvisat. Så det var ju lite otur för dem. Värmlands fotboll, vad säger du där? Det är som alltid. Jag hoppas ju givetvis att Karlstad får upp ett lag i Superettan. Och så småningom Allsvenskan. Så stor stad som har allt annat när det gäller idrott och andra saker också givetvis. Men när det gäller idrott, de skulle ju ha ett allsvensk fotbollslag. Det är ju Degerfors som är Värmlands hopp. Men jag tror att förr eller senare så händer det här i den här stan. Vad krävs det då? Ja, det vet jag inte. Det är väl någonting som har diskuterats i 50-60 år, tänker jag. Kanske mer också. Nej, jag vet inte. Jag tycker det verkar som de har det mesta, men jag vet inte vad det beror på. Utbildning av spelare och så där. Ishockeyn är ju stor här och kanske de bästa går dit. Ja, det är klart att ungdomar tittar ju på det lag som är framgångsrika. Och Färjestad är ju otroligt framgångsrika. Så det gäller ju att få upp ett lag i fotboll så att små killar och tjejer givetvis tycker om att spela fotboll. Väldigt kul också, du fick jag Torsby Division 3 och var med där på ett hörn också. Ja, väldigt litet hörn, så det är nog full merit till ledare och spelare där, men det är väldigt skoj, ja. Men när det går ner så är det ju jättemycket hjärta blir det ju på den divisionen. Det är, kanske, det är ju inte proffs. Nej, långt ifrån proffs är de ju givetvis, men de har gjort det jättebra. Division 3, det blir skoj att se nästa år. Har du något bud eller någonting som det kan bli någonting? Eller blir du kvar här i Värmland nu? Ja, det ser så ut än ett tag i alla fall, så får vi se. Fantastiskt att vara i Filippinerna. Vad önskar du? Ja, det var varmt och gott i alla fall. Så det är Pac-Man där och den hördes överallt. Ja, tyvärr var fotbollen inte så bra, men annat var bra där. Tusen tack. Tack ska du ha.
Trots en man mindre i den andra halvleken så börjar KBK bra. Agon Bekiri får den här möjligheten i den 49:e minuten. Cirka 5 minuter efter det så är KBKs skyttekung Liridon Selmani framme och han kan reducera till 1-2 i den 54:e minuten. Och bara minuten efter reduceringsmålet så får nummer 9, Alexis Bacca, här möjligheten att dryga ut ledningen för Karlstad United. Ett bra frisparksläge för United i den 64:e minuten. Nummer 5, Jonas Olsson, får till en bra nick, men KBK-målvakten är med. Och i den 82:e minuten så får Karlstad Uniteds nummer 9 Bacca den här chansen att stänga matchen. Karlstad BK kämpade på bra i den andra halvleken trots en man utvisad. Här i den 86:e minuten har anfallaren Viktor Edvardsen en chans att kvittera. Och den sista farliga chansen i matchen får Uniteds nummer 22 Oskar Danielsson som här kommer fram till ett bra läge. Men målvakten Oskar Jonsson gör en kanonräddning. Matchen slutar 1-2 och Karlstad United kan därmed titulera sig det bästa fotbollslaget i Karlstad. Två mål på första 15 minuterna och det är lite erat ifrån början. Ja, men jag tycker vi sätter en ganska bra ton på det. KBK har en bra möjlighet tidigt i matchen. Sen tycker jag vi tar tag i det. Vi hittar igenom dem ganska mycket där vi vill hitta igenom dem. Gör två mål har väl bud på fler. Sen står ju faktiskt Tobbe för en bra räddning i första halvlek också. Ska komma ihåg. Han kan vara 2-1. Så blir det en utvisning där också. Ni går in med 2-0 i ryggen och en man mer. Men händer det någonting där? Ja, men det är tydligen var det svårt att spela en man mer. Jag tycker vi släpper initiativet lite grann. När vi rullar boll och förflyttar den och jobbar med stora vändningar så får de svårt. Vi skapar en hel del chanser framåt både före efter deras 2-1. Sen så slår vi en liten svår boll in i mitten och så smäller det till. Och då är det match helt plötsligt. Så då blir det klart att bli nerv och ja, jag är glad att vi vann. Vad är du mest nöjd med idag då? Jag tycker vår första halvlek är riktigt, riktigt bra. Sen krigar vi egentligen hela matchen igenom även om vi hamnar lite snett i det andra halvlek. Och att vi vinner såklart. Ja, vi har 4 matcher kvar och det gäller att få en bra avslutning också då. Ja, men det gör det. Vi har haft en ganska bra trend på träningen också under våren eller hösten ska jag säga. Och det får vi lite betalt för nu så jag hoppas vi kan fortsätta med det. Ja, jag tycker väl inte var någon välspelad match direkt. Vi har väl spelat i första halvlek, då gör vi helt okej. Men sen är det riktigt dålig kvalitet tycker jag i andra halvlek. Tror det. Lite nervösa spelare lite här och där och så blev det kallt som fan också och var stilla stående. Men vi får med oss 3 poäng och det var det enda som räknades för oss idag. Bra start på matchen där. Ja, men det var det ju. Jag tyckte KBK lät oss ta initiativet väldigt mycket. Om det var respekt eller nervositet eller om det var deras matchplan vet jag inte, men det passade oss bra. 4 matcher kvar då? Ja. Samma. Säger du det då? Nej, jag vet inte hur tabellen ser ut nu och så, men vi fokuserar på de matcherna vi har och försöker vinna dem. Får vi se hur långt det räcker. Ja, Hans Pritz, det har varit ingen drömstart idag för er. Nej, det var ett tidigt 0-2 underläge efter lite passivt försvarsspel från vår sida och det utnyttjade de. Vad säger du annars om matchen? Lite förryckt blev det väl med 2 tidiga mål och en tidig skada för oss och sen en utvisning i slutet på första halvlek. Ja, det hände mycket. Men sen kommer ni tillbaka tycker jag och spelar upp i det andra. Ja, verkligen. Och med en man kort gör vi vad vi kan. Vi gör ett mål och skapar ytterligare ett par lägen. Givetvis släpper vi till några lägen också, men det är inte konstigt när vi lassar så mycket framåt. Men ja. Det var svårt att säga något positivt nu då, men ni har ju 4 matcher kvar och Umeå fortsätter att tappa poäng. Ja, det hjälper ju tyvärr inte bara om andra tappar, utan vi måste ju ta några själva också då. Och vi får samla ihop oss igen efter detta och jobba vidare sista månaden här. Det är trist såklart. Torska är aldrig kul och torska mot lokalkonkurrenter är såklart inte speciellt roligt alls. Men det är som det. Kommer under med 2-0 här efter kvarten här och får jobba upp för svacka. Ja, vi har en dålig start på matchen, det kan vi inte sticka under stolen med.
tycker att vi ger en chans i andra halvlek och går för det, även fast vi spelar en man mindre. Vi gör det bra, gör vad vi kan. Med lite tur kanske vi hade kunnat få in en till. Men det är som det. Det är vår första halvlek, eller första 30 minuter, som sätter tonen på den här matchen. Och då är det uppförsbacke direkt. Det blir tufft. Jag jagar Umeå här under hösten och Umeå har tappat poäng, men ni har inte haft möjligheter att lösa detta själv. Nej, vi har haft våra chanser. Vi har inte lyckats ta dem bara. Jag hörde att Umeå kryssar idag också. Men det är så det är. Det gäller att ta vara på sina egna chanser, och gör vi inte det så spelar det ingen roll hur resultaten blir runt omkring. Det är surt. Fyra matcher kvar när vi tar vintervila, och vad säger du där? Det är, vad har vi, 5 poäng upp till Umeå nu? Det är fan ingenting som är kört. Det är klart att det blir tuffare och tuffare för varje omgång, men vi har 4 fighter kvar nu. Alltså, som jag sa, gör vi våran grej och tar de poängen, så man vet aldrig. Man vet aldrig, så att det är absolut inte kört. Det är bara att kriga på. Det är klart att minst idag hade gjort det lite bättre, men det är bara att köra. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22 nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Gräsdalens Däckservice. Och Partner 54.